oss tillsammans reflektera över den största personen i tillvaron, nämligen Jesus Kristus. Jakob har gett mig två utgångspunkter. Det ena är vem Jesus är och det andra vad han har gjort för oss. Och jag är det okej att jag sitter så här? Det känns lite nära och det tycker jag bra på, sen känns det lite mer meditativt att meditera över Jesus här. Johannes evangeliets första kapitel står det: i begynnelsen var ordet, och ordet var hos Gud, och ordet var Gud. Den grekiska termen logos indikerar att Johannes på det här sättet vill tala om att Jesus var i begynnelsen. Han var hos Gud och han var Gud. Jesus har alltså två födelser. Han är född av Fadern före alltid och har alltså funnits på det sättet i evighetens evighet. Det finns en liten fråga, eftersom vi brukar säga att Jesus, att hela treenigheten är samma storhet, av samma ofattbara gudomliga härlighet. Och då kommer en följdfråga av Fadern. Gud Fader födde sonen. Fanns det då inte en liten nanobråk till tusen miljoner sekund då Fadern var ensam och det inte fanns någon son? Och då kan jag säga att det är en sån nonsensfråga ställd i mänskliga kategorier. Han är född för alltid. Det vill säga, det går inte att tillämpa tid, inte heller vare sig utsträckning i tid eller rum på Gud, utan Gud är långt borta för sådana våra begränsade distinktioner och tankar. Däremot är det så att Fadern, Gud Fader i evigheten födde sonen, och jag vet ingen som har utlagt detta faktum så tydligt, så bra och så precis som kyrkofadern och biskopen Irenaeus på det första århundradet. Han dog omkring år 200 och han var ett, ska man säga, ett andligt barnbarn till Jesu apostel och lärjunge Johannes, alltså väldigt, väldigt nära källorna. En fantastisk kyrkofader. Och han sa, hans utläggning är följande: Om detta att Fadern födde sonen och sonen föddes av Fadern, vet ingen något, ingen utom Fadern som födde och sonen som föddes. Jag tycker det är, då har man sagt allt, det är faktiskt verkligheten. Det här hör till det gudomliga mysteriet, den gudomliga mänsklighet, med hemligheten som inte en människa kan blicka in i. Men vi vet också att Gud sände sin son in i vår värld. Och det gör han på ett sätt som nu kommer att aktualiseras på bebådelsedagen. Nu på söndag så kommer vi att påminnas om det som skedde 9 månader före jul. Och det är ganska fantastiskt med den händelse som vi samlas omkring på söndag, att Gud själv blir människa, att han blir ett foster i en kvinnas sköte. Storheten om det får att vi spara till söndag. Men en sak ska jag säga, att detta är en av de två stora sakerna i den gudomliga uppenbarelsen när det handlar om Jesus, där heligheten och storheten är så stor att till och med alla evangelierna tystnar. Inför detta så tystnar allt. När Jesus är föds så står det att hon födde sin son, lindade honom och la honom i en krubba. Men det tillfället som Jesus blivit
foster i Marias kropp och förenas med hennes genom och på så sätt får en mänsklig personlighet. De tystnar allt. Och ännu mer stort är detta därför att hela treenigheten är så att säga närvarande. Kraft ifrån Gud i himmelen och den heliga ande som säger att detta ska kallas Guds barn, säger ängeln. Och då är det alltså de som vet och en enda person, och det är Maria. Maria delar en hemlighet med den heliga treenigheten. Ingen annan har en insyn i detta. Och det kan ni se faktiskt när det kommer hem ikväll, om ni vill slå upp Lukas evangeliet, och så står det upp första kapitlets 38 vers. För då står sista som står där är: och ängeln lämnade henne. Då har budskapet kommit. I 39 versen står det: några dagar senare stod Maria upp och begav sig till Elisabet. Då är hon gravid. Men däremellan, mellan 38 och 39 versen, står det ingenting. Det är tyst. Och det ska vara tyst. Därför att här är alltså verkligheten är så stor så att det finns inga mänskliga ord som kan uttrycka den. Och det här är en sån sak som de här tidiga kyrkofäderna visste så väl, att Gud är i en mening så stor att inför honom djupa sätt så är det bara tystnaden som kan vara ett förhållande. Samtidigt som man säger då bland dessa kyrkofäder, tänker jag noga räknat på en som heter Gregorius av Nyssa, att han säger att å andra sidan så har Gud upplåtit det han behöver veta och berätta om det i detalj, säger kyrkofadern. Alltså allt som vi behöver veta, det finns. Och det finns nedskrivet i Bibeln och det utlagts av profeter och apostlar, säger han. Men så finns det också det som är bortanför orden. Och det är ganska lite, om jag får säga så, när det gäller Jesu närvaro här på jorden. För han kom ju just därför att ordet skulle bli kött. Alltså att Gud skulle bli människa. Och då uppenbarar han Gud. Och det finns två saker i vem han är på det sättet som är fundamentalt. Och det är en av de sakerna skriver Johannes i sitt första evangeliet, Johannes evangeliet 1:18. Ingen har någonsin sett Gud. Den enda sonen, själv Gud och alltid nära Fadern, han har förklarat honom för oss. Så när Jesus talar, så talar han med hela sin gudomlighet förenad med Fadern som erfarenhet och bakgrund. Han uppenbarar vem Gud är, och han uppenbarar på det sättet allt av Gud. Och dessutom, Jesus säger själv, jag och Fadern är ett. Och jag tänker när han säger så är det en proklamation av den oerhörda kraften hos honom. Att han ger ut till Josef läste någon kvinna med blödning och den. Samtidigt kan jag tror jag ska göra det lite parentes nu, men den texten som var nu den gångna söndagen om kvinnan som hade blödningar i 12 år och sedan blir botad av Jesus, hon tränger sig ju fram och rör vid hans kläder, säger Markus, tofsarna på bönemanteln, säger Lukas. Och jag tror det är inte så stor skillnad, men jag tror att hon rörde vid hans bönemantels tofsar. Och då säger Jesus att vem rörde vid mig, och då har det varit rörigt omkring honom med folk som har trängt på. Men då säger han då att jag har trängts från alla håll. Nej, säger Jesus, men jag kände det gick ut kraft ifrån mig. Och det där är en liten nyckel.
om ni har tänkt på det när ni läser evangelierna, hur trött Jesus ofta är. Många är det som åkt båt på Genesarets sjö någon gång. Ja. En och annan har hoppat. Hur många är det som har somnat när man har åkt båt på Genesarets sjö? Jesus. Och varför jag säger detta är alltså att när han kom i båten och han fick en ögonblick av vila, han var fullständigt slut. Varför? Ja, när han botar, och detta har ett djup motiv i fastetiden, så är det inte så att han lyfter sig att du kan bli frisk och kommer inte ihåg vad du heter. Utan det går ut kraft, alltså han blir trött. Och det kan ni följa nu i fastetiden fram till dess att när all kraft går ur honom på korset, då han faller ner i döden. Och det här är bara kärleken som gör. Det är alltså kärleken som är den kraftutgivning som Jesus gör. Och emellanåt finns det också bland oss, vi får förtroendet att på något sätt ge ut kraft i kärlek till människor. Jag tänker på, det finns en annan text som var aktuell förra veckan. Det är när Jesus är på utanför sitt egentliga landområde. Han är i södra Libanon, Tyros och Sidon, Tyr och Saida heter städerna idag. Han har alltså gått utanför för att få vila en smula. Då kommer det även där en kvinna och ropar för sin dotter. Och Jesus säger, jag är bara utsänd till de förlorade fåren av Israels hus. Men Jesus är det så att han gick in i en mänsklig begränsning. Och därför så går det bara så trött. Han hade Israels som sitt område som han skulle tjäna. Men Jesus var inte rigid. När han var utanför gränsen och någon ber honom om hjälp, så hjälper han. Och efter uppståndelsen, då behöver han inte hålla gränserna. Då är han gränslös. Men jag tänker på oss själva att det kan vara nyttigt i livet att hålla gränserna och inte vara rigid. När kärleken kallar, så kan också vi kunna gå över gränsen. Nu återvänder jag till att Jesus visste allt om Fadern och var med honom. Han, jag och Fadern är ett. Och samtidigt blev han ju människa. Och det betyder att han har gjort våra erfarenheter. Jag tycker det är ett vackert ställe i slutordet i Johannes evangeliets andra kapitel. Där står det att Jesus frågade ingen om någonting, för han visste själv allt som fanns i en människa. Han hade fullkomligt människokännedom inifrån, för han var själv människa. Och det är en fullständigt suverän kombination av de här två sakerna, att vara människa och vara Gud. Han är inte förvånad över att vi är som vi är. Vi är mycket mer förvånade över att begripa oss. Inte på, jag fattar inte det själv, kan jag säga varje dag. Jag begriper inte varför jag gör så här. Jesus säger, ja, men jag vet, det räcker väl. Det finns ett ord som är väldigt, väldigt centralt. Nu är fastetiden som finns med som antifon i kompletorier och annat. Och som, det finns i Hebreerbrevets fjärde kapitel där. Det står, vi har inte en överstepräst som är oförmögen att känna med oss i våra svagheter, utan en som har frestat på alla sätt som vi, men utan synd. Låt oss därför frimodigt träda fram när vi behöver hjälp. Det är värt att stanna ett ögonblick vid detta, därför att som jag sa, jag kan tänka för min del att jag förstår inte att jag inte kan bättra mig där. Och varför gör jag så och så vidare? Jesus vet. Och jag brukar, kanske någon har hört min barnsliga bild av det här. För frimodighet är den största frimodigheten
som vi kan få leva med. Det är inte att stå på en sockerlåda på torget här i Sigtuna och ropa Jesus älskar alla människor eller sånt där. Det kan man göra lite råg i ryggen. Men den största frimodigheten är att komma med sin egen synd inför Gud. Att komma till Jesus. Och då tänker jag personligen att när jag kommer inför Jesus så ser jag honom där, jag tänker han sitter på nådens tron. Det är mycket änglar på båda sidor och han själv. Och så säger jag, är ledsen Jesus, jag fattar inte att jag gör som jag gör. Och jag har gjort så många gånger, och så många gånger vet om förlåtelse och förstår du mig. Och då tror jag att Jesus skickar alla änglar på kompledet eller en promenad. Hon har en sån här pilgrimstid här i krokarna. Och så när vi är ensam säger jag förstår dig precis. Ta emot förlåtelsen. Han förstår. Han känner oss. Han vet våra svagheter. Naturligtvis så vet han väldigt väl också era styrkor. Gläder sig över dem. Och för att det är inte en slags depressiv syn på människan, utan han är verkligen, verkligen också älskar. På ett sätt kan man säga att inte att Jesus älskar som vi är. Han ser det stora också. Han ser med kärlekens ögon. Jag tänker lite att han älskar oss trots att vi är som vi är. Och jag tänker också, vilket kanske är allra mest närmast hur Jesus är mot oss, att det som inte kan beundras, det kan älskas. Om ni förstår. Alltså, han älskar oss. Sen kan jag tro att han kan le ganska mycket över oss. Men tillbaka till vem Jesus är. Tillbaka också till hans födelse. Varför var det så att han lät sig födas som en människa? Och varför kom han inte i en parachut medseglande så här? Eller steg upp i sjöskummet på en snäckskal? Och kunde få snygga bilder på media och så. Utan lät födas precis som vi. De här tidiga kyrkofäderna, de talade om att Jesus blev en bebis för att frälsa alla bebisar. Han blev en ung människa för att frälsa alla unga. Och han blev, och sen till och med skriver den in, han blev gammal. Vilket jag tycker är lite knepigt, för han blev kanske bara 33 år. Men alltså, han har delat erfarenheterna i alla stadier i våra liv. Endast ifrån början. Och på något sätt har han, genom att han har gjort det, så han helgat hela det mänskliga livet. Det är fint att vara bebis. Och det är fint att vara en konfirmand där hormonerna dansar våldsamt i kroppen. Som vi fick uppleva ikväll, vi som var på mässan. Ja, men det är fint alltså. Jesus tycker det är fint. Och det är fint att vara medelålders. Det är fint att vara gammal för honom. Alltså, allt det här är värdefullt, fint och ett förtroende. Men sen är det någon ökenfader som jag inte kommer ihåg namnet på nu, som tycker jag är en sån här kort form varför Jesus lät sig födas av en människa. Så säger den här ökenfadern att Gud längtade så efter att få en mamma som lät sig födas av jungfru Maria. Det är också mitt i prick, om ni förstår. Alltså moderskapet och kvinnoskapet, om jag nu får säga så. Alltså, jag vet att det stod för Jesus, kan vi se vad evangelierna, väldigt levande. Jesus kan obehindrat, nu får du veta att han är ju drygt 30-årig man när han verkar. Men han kan ju ta liksom i luften en kvinnobild inifrån det mest intima och som en kvinna är. När en kvinna ska föda barn så är hon orolig och har vånda och sånt för en stund det kommer, men sen har hon fött, så hon glömt bort
oron och allt och på glädjes i barnet. Det är liksom inte första tanken hos en 35-årig ungkarl i förorten Stockholm idag, om ni förstår. Men för Jesus är det helt självklart att identifiera sig med det kvinnliga till exempel. Två saker som är aktuella med vem Jesus är, och kanske också en liten övergång till den andra delen, det är att hur uppfattade människorna när Jesus steg fram? Han levde ju först fram till han var 30 år, skriver Lukas. Ett stilla liv i så mening att han var inte offentlig och talade. Utan han praktiserade mänsklighet. Arbetade, man brukar tänka att han hjälpte Josef i snickeriet och så. Han deltog i synagogans gudstjänster och han levde i sin fromhetstradition med stor kärlek och inlevelse i den. Det är sånt som senare forskning, ett tag vad ville man göra Jesus? Först kom en gammal schablonbild av forskningen. Först förföljde judendomen, sen kom Jesus, det blev ganska bra, sen kom kyrkan och förföljde. Nu är det så att man alla är överens om att den judiska traditionen som Jesus levde är och var väldigt rik. Och Jesus är väldigt mycket i harmoni med den. Liksom han är i harmoni med den framåtväxande och fortsatta kyrkan. Jag tycker det är ett bra perspektiv att ha. Men när han då steg fram 30 år gammal, varför just då? Ja, sannolikt det var för Lukas peka på det. Det var den ålder då en rabbin kunde ha rätt att framträda när han var utbildad. Så Jesus har alltså en rabbinsk ålder när han stiger fram. Och han uppfattas som en rabbi. Vad betyder det? Ja, han är en praktikant, instruktör, vägvisare, coach, kalla det vad ni vill, med lärjungar omkring sig som vi ser, alltså en rabbinsk pedagogik var sådan att rabbinen samlade sina lärjungar, undervisade i samtal och de såg honom i mötet med andra människor. De sov tillsammans, de åt tillsammans. Och det är precis det Jesus gör med sina lärjungar. Och de förstår honom som en rabbi. Det står en som då mästare eller rabbi när man tilltalar honom. Och nu när vi lever i tiden före påsk och efter påsk så kan vi se att det här rabbi, det upphör när Jesus uppstår. Då är det inte längre någon som säger rabbi. Jo, en. Och det är kvinnan som står vid graven. Maria stod vid graven och grät. Och så kommer det en person, hon tror att det är en kyrkogårdsarbetare, och gråter och säger att om du har tagit undan kroppen så säger du och lagt den. Då säger Jesus Maria. Då säger hon rabboni. Och jag tycker det är så fint att det står så, för att hade man fejkat den här berättelsen, då hade hon aldrig sagt så, då hon sagt Herre. Men nu säger hon det hon varit van att säga, fast den tiden är på ett sätt över. Så hon säger Rabboni, det är en diminutiv min form, jag skulle kunna säga att hon säger ungefär, min älskade lille mästare. Och det tycker jag det är ett nära förhållande, men det säger alltså hur hon har känt inför Jesus. Och det lever kvar efter uppståndet som ska komma till det sen. Den andra, det sker alltså i påsken ett stort skifte i förståelsen av Jesus. Och då är det så att från och med sin uppståndelse så förvandlas han till Herre och Gud. Den första som säger det är Thomas, han som kallas tvivlare. Och det är väl där
Det var ju så att påskdagen så steg Jesus första gången efter uppståndelsen in bland sina lärjungar och hälsade dem med frid. Får se om jag hinner med den. Det är så rika texter här. Då är inte Thomas med, men Jesus säger och änglarna säger ni ska skynda till Galileen och då ska ni träffa honom i Genesarets sjö, Tiberias sjö. En vecka senare är de kvar i Jerusalem. Jag tycker det är lite tankvärt under att hade de så mycket att packa? Eller var det så att det var så mycket byråkrati? Nej, de väntade på honom som inte kunde tro. Man kan se det i texterna. Man väntar in Thomas. Man går inte förrän han är med. Men då får han först gå på högmässan nummer 2 och träffa Jesus. Och när Jesus då säger att stick dina fingrar i mina sår och så vidare, då säger Thomas som den första: min Herre och min Gud. Det är mäktigt att det är han. Ur den djupa erfarenheten, och varför det är så att jag vet att de väntade på honom, det är att sen går de och fiskar. Och när de kommer till Tiberias sjö så står det att det var 7 som gick ut och fiskade. Den första var Petrus, det är inte konstigt, han skulle alltid stå först. Och sen kunde det vara Jakob och Johannes, men det står inte, det står Petrus, Thomas. Och så kommer de andra. Thomas är med, yes, då är det klart. Men han är alltså, från och med där är Jesus Herre. Och sen så sprids detta och det blir en bekännelse att Jesus Kristus är Herre, Gud Fader till ära. Det är alltså en proklamation i ett enda ord av han som har all makt i himmelen och på jorden. All makt i mitt liv. Den enda som till slut är värd att följa och falla ner inför och bekänna. Och där möter Lukas när han träffar Paulus i Galatsbrevet 16, i Apostlagärningarna 16 kapitel i Galatien. Och från och med då och över till den grekiska sidan och fortsatt missionsresa så är Lukas med ett tag. Och han får lära sig då, Paulus talar om Jesus som Herre och frälsare. Men sen hoppar Lukas av, man kan läsa exakt vilken vers han hoppar av. Och det är inte för att tappa tron, utan därför att han beger sig till det land som han inte har besökt, men som Israel, för att från början ta reda på allt som har skett. Och då ser man att Lukas, efter de stora berättelserna om ängelns besök och Jesu födelse, till och med Simeon och offrandet alltså på tempelplatsen när Maria var fram med Jesus och så, då har han de här klangerna av att han är Messias, Herren och sådana saker. Men när han sen ska skildra Jesus från när han stiger fram, så försöker han att göra det så som han såg honom. Så att då är det inte Herren längre, utan Jesus gick till höger och de kom fram och sa mästare, vi undrar och så vidare. Och han försöker, jag tror han försöker vara liksom, inte vara anakronistisk på det sättet. Ända fram till 7 kapitlet. Och då står det att de gick förbi en by som heter Nain. Och då kom det ut ett sorgefölje. Det var en änka som följde sin döde son. En sorg som en del av den smärta som drar in över henne. Och då, där tappar Lukas konceptet. För då avviker han från sig själv. Och det är liksom som han tänker, det spelar ingen roll, det är ändå, vi vet ju inte. Då står det med ett stilbrott. Då steg Herren fram och rörde vid bomen. Det är mäktigt. Alltså, det går inte att mörka det här. Men, vi låter det här med Herren vila en liten stund. Han var rabbi.
Och när Jesus själv presenterar sin närvaro i världen, gör han redan alltså i första undret i Kana i Galileen, inte så långt ifrån Norge. Det är bröllop och vinet tar slut. Och då säger Maria, de har inget vin. Och då säger Jesus, låt mig vara kvinna. Min stund har inte kommit. Alla de här orden, både Marias och Jesu ord, är berättade av innehåll och djup och helhet. Men det som är viktigast just nu för oss, det är att han säger, min stund har inte kommit. Man kan ju undra vad det är för en stund. Det är en alldeles särskild stund. Och när det nämns ytterligare en gång, då kommer vi till Johannes evangeliets 7:e kapitel. Det är lite roligt, för Jesus hade precis gjort sin största succé i Johannes evangeliet i 6:e kapitlet. Nämligen gett mat till 5000 människor, och kanske 5000 män förutom kvinnor och barn. Och i 14:e versen, 6:e kapitlet, så står det att de ville ta med honom och göra honom till sin kung. Där är liksom han, alltså han kunde, tyckte åtminstone omgivningen, ta ett steg till de totala höjderna som kung och allt möjligt. Men Jesus går en annan väg, men då så kommer judarnas påska närma sig, och då säger hans bröder, och kanske lärjungar också, nu går upp till Jerusalem, liksom feta grejer där. Nej, säger Jesus. Och jag tänker på oss nu, inte minst unga, entusiastiska präster som jag själv har varit. Ibland får man, nu gör vi så här. Jesus säger, nej, det är inte riktigt läge för det. Och alltså gör man ändå. Och det gjorde de, de gick upp, de andra. Då står det, då kom Jesus efter i smyg. Heja Jesus. Det är liksom som att ja, men jag får gå efter och se så att det inte går käpprätt åt skogen för dem. Men det står också, han gjorde inte där några tecken, står det i hans sinne, för hans stund var inte kommande. Och då, samtidigt så har han ju välsignat mänskligheten, men det är ganska få ord. De är makalöst pedagogiska liknelser som ett barn kan förstå och en vuxen aldrig kan utgrunda. Det är bara att läsa exegeterna så ser man att ingen kan utgrunda det. Men alltså riktningar, givare, ord, en moralisk hållning, inte moralistisk, för det är fruktansvärt, men alltså hur man gestaltar ett gott liv och utmanar oss till ett gott liv. Och alla möjliga sådana här saker. Men det är på något, han gör vatten till vin, och det är på något sätt som det är en slags bonus, för det är inte det han är kommen för. Och då visar det sig då från och med förklaringsberget att han har kommit för att dö. Och det är så upp och ner i vår föreställningsvärld. Den enda som jag vet inte om jag ska göra, alltså en som har insett Jesu kallelse och som uttrycker det i en ny svensk form, det är Dag Hammarskjöld i sina Vägmärken. Han skrev som ganska ung i Vägmärkena en strof. Ständigt beredd att samla allt i ett enkelt offer. Och Jesus, han är beredd att samla allt, hela mänsklighetens brist och synd och allt, i ett enkelt offer, att dö på alla sätt för det. Och det är det som han hela tiden visar, att han vet att det är dit han ska. Och när han då går den vägen som han gör, så kommer han till slut till den kväll då han har instiftat nattvarden. Den kväll då han har talat länge med sina lärjungar. Det är Johannes återgivning.
det långa samtalet i 13, 14, 15 och 16 kapitlet i Johannes evangeliet. Och när han har gjort detta så är det bara i ett semande och korset och döden kvar. 17 kapitlet i Johannes evangeliet börjar: Fader, stunden har kommit. Nu är det. Och då blir den här stunden, och vi har ju fått lära oss många att de heliga tre påskdagarna från skärtorsdagens kväll när Jesus instiftar nattvarden till åter tredje till påskdagens kväll, alltså att det är ett sånt centrum i hela mänsklighetens, i hela kosmos liv, en hjärtpunkt på alla sätt. Det sker så väldigt mycket. Och när Jesus går in i detta så sker någonting som vi bara delvis kan förstå, men samtidigt någonting som vi alla kan relatera till. Det hände sig för ett par, tre år sedan, kan säga, kanske till och med mer, att jag och våra SSB-vänner, en präst, SSB, äldre präst, skulle komma till Attis. Han hade ett dåligt hjärta och skulle genomgå en ganska omfattande hjärtoperation på en sådan avdelning där man lägger in patienterna på ena sidan och sen får de gå till operation och sen får de vila sig på den andra sidan så att man inte ska märka många om man tappar på vägen. Alltså det är ett skarpt läge. Och jag minns, jag kan säga så, jag säger inte vilken präst det var, men det var två som rusade iväg in för att hälsa på ingjutan mod och bilet. Det var Gunnar Lundgren och jag som gick in. Och den sängen som vår vän skulle ligga i, den var tom för han var duschade. Det gör man noga. Och men på sängen jämte så låg det en man som växlade om med. Han såg på våra rumkragar också. Han var åkare ifrån Dalarna. Han gammal 65-70 år. Han låg så här: finns det någon förlåtelse som är för en sån syndare som jag? Jag tror inte han var särskilt insatt i det kyrkan. Han kände alltså den här existentiella frågeställningen. Den var väsentlig för honom. Och vi kunde då, två enkla präster, säga: ja, men det gör det. Det finns absolut i för Jesus. För Jesus skull och så. Och det är det som hela mänskligheten har kunnat relatera till sedan detta hände. Att vi kan be om förlåtelse därför att han tar det straff som vi skulle ha haft. Jag vill säga alltså, det är Guds syn på det mänskliga värdet hos var och en av oss, så är alltså varje mänskligt liv heligt. Ingen får förstöra en annan människas liv på något sätt. Eller hans eller hans ägodelar, så att allt är heligt. Och ändå är vi så hjälplösa och ofullkomliga. Jesus säger, som jag sa, inte att det gör ingenting och sånt, utan han är någonting helt annat. Och där han, jag skulle säga, visar det genom många ställen, det är den här kvinnan som man släpar in på tempelplatsen. Jesus sitter där och man har egentligen tänkt upp i rådets rum ovanför Nikanoporten med sin trofé då för stora rådet, och sen ska de säga att de ska stenas och så. Men jag ser att Jesus sitter och då passar man på för att man ska nita honom. Och då säger man att den här kvinnan har begåtts med äktenskapsbrott. Hon ska stenas. Men vad säger du? Det är lite intressant. För steningen, de känner intuitivt att det är inte schysst att stena en människa. Förstår du? Alltså det känns inte bra efteråt om man får uttrycka sig så.
Och samtidigt så säger lagen, Toran, att det ska ske. Och hade Jesus sagt, nej, Gud är kärleken, vi ska inte stena här. Då hade de sagt, då följer du inte lagen. Och han har sagt, ja, vi följer lagen och sagt, du är inte kärleksfull. Nu säger Jesus inte så, utan han säger, den av er som utan synd ska kasta första stenen. Och då tittar vi på de här missarna som stod där och var alla lika dåliga nästan som jag, så att de fick släppa sina stenar. Men det finns en som skulle kastat första stenen. Det är Jesus själv. Han var utan synd. Men han gör inte. Vad gör han? Han säger, inte heller jag dömer dig. Gå och synda inte mer. Och det tycker jag, det är nästan en samförstånd mellan kvinnan och Jesus, så att Jesus gör inte för mycket mer för att det gör så ont på mig med alla stenarna jag får. Alltså, återigen är vi i de innersta texterna inför påsken i Jesajas, vi gick alla vilse. Var och en blev andra sin väg, men Herren, alla våra missgärningar drabbar honom. Och jag tänker på Jesus, om det är en enkel bild som jag tittat på själv. Att Jesus, han är som ett välsignat ozonlager över oss, över hela mänskligheten. Och ozonet är en välsignad sak, det är en liten hinna runt jorden som skyddar från ultravioletta strålar. Och alltså, hade inte ozonlagret funnits, det är så litet, så litet. Om man så tog ner i vår, så i vårt lufttryck på marken, så skulle det bara vara några millimeter. Och det är tack vare detta ozonlagret som vi kan så länge leva här på jorden. För att annars hade vi bränts bort av strålar som inte skulle tåla, men som ozonlagret filtrerar. Och på det sättet är Jesus för oss ett ozonlager. Han tar Guds vredes stenar. Det är de som vi ser resultatet av på korset när han dör. Och så får vi det filtrerade ljuset som bara är liv, som är som en marsdag idag, om ni förstår. Alltså det ljus som vi bara njuter av. Tack vare att Jesus har tagit våra missgärningar. Och det här är så stort. En gång i tiden när Gunnar och jag, vi har varit tillsammans genom boken, jag tror, och fick lära oss i exegetiken, bibelkunskapen och forskningen, att Jesu enkla liv och lära, det kan man väl köpa. Men det andra är väl någon myt som man hittat på för att bevara minnet av hans fina undervisning och så. Och det är precis tvärtom, om jag får uttrycka mig så. Alltså han verkar gjort och sagt allt han sagt. Men det är med hans stöd för vår skull och hans uppståndelse och att han lever. Det är så stort så att det dominerar totalt, det är så helt ordentligt för sig självt. Man skulle kunna säga i början av Johannes evangeliet så står det att av hans fullhet har vi alla fått nåd utöver nåd, eller det står egentligen nåd ovanpå nåd. Och det första så är Jesus som rabbi och allt det är en stor nåd. Så det andra, att han är Herre och frälsare, det är ytterligare en nåd. Alltså han är, men den är inte bara för att förklara hans enkla liv och så. Om man läser Jesus i båda apostlagärningarna, det står nämnt, Petrus säger på ett ställe i början att han gick ut och in ibland oss. Men sen är det inte mycket mer om det hos Jesus. Och läser man Paulus så är det ingenting, enda saken utom att han dog för våra synders skull och uppstod och lever, så är det att han instiftar nattvarden. Det står det.
Men annars så är Jesu död och uppståndelse så enormt. Och det är det också i våra kyrkliga liv. Det har blivit så att i många kyrkor så finns det korsfästesbild, krucifix och vi lyssnar till liknelser, men det han gör med sin gränslösa förlåtelse, det är större än vi kan föreställa oss. Jag vill också säga med väldigt stor försiktighet i hur ska jag uttrycka sakerna? Jo, att alltså när Jesus förlåter oss så är det en sån genomgripande läkedom i förlåtelsen. Det är inte bara att han torkar och skrubbar det värsta grusblandade blodet från knäna ungefär, utan att det läggs. Det var som det aldrig hade varit, synden. Och det finns så många aspekter på det. En som jag hade anledning att nämna i ett samtal för en tid sedan för en människa. Det har med påsken att göra. Och det är när Jesus efter uppståndelsen han går in till lärjungarna som tydligen sitter i ett rum med stängda dörrar, men då står han mitt ibland dem. Och det tycker jag är gott och väl det, men ni ska veta en sak, att Jesus är också oberoende av de stängda rummen och de igenbommade dörrarna i våra livshistorier. Alltså, han kan obehindrat som uppstånden med sårmärkt gå i vår livshistoria till de möten som inte längre går att upprepa, eller de rum där vi låst in unkna saker som vi inte ens själva kommer åt. Ni kan lära att glädja över i all ödmjukhet och enkelhet i påskens tid, tacksamt över detta. Men jag vill också säga att när Jesus förlåter så finns det en märklig upprättelse. Han återger förtroende. Han kan till och med ge förtroende till den som inte hade något förtroende. Och det är lite märkligt när det finns uttryckt i början första kapitlet i Timoteus brevet. Första kapitlet i första Timoteus brevet. Där Paulus skriver till sin vän Timoteus och tänker på sitt eget liv och skriver: jag tackar Gud som fann mig förtroende värd och tog mig i sin tjänst, jag som förut var en hädare och förföljare. Alltså, det är inte så att inför Jesus så är både det så att förlåtelsen befriar, men det som är skadat läggs och förtroendet kan växa tillbaka. Men så kan det vara en total upprättelse. Och den upprättelsen, den kommer alla en gång när man står inför Guds tron att få helt och hållet. Men det är också möjligt både som tecken och som verklighet att få här på jorden. Jag tycker nog kyrkan skulle understryka denna storhet, för det finns en risk att förlåtelsen banaliseras, om man får säga så, att den är mer att det gjort ingenting, men är sur ändå. Medan Jesu förlåtelse i kraft av hans blod och hans lidande och död så läker den allt. Och som sagt, en gång kommer den läkedomen att vara fullkomlig. Det var några spridda tankar, jag vet inte hur mycket ni orkar, men jag önskar att ni har fått några tankar om Jesus i fastetiden. Tycker ni det? Ja. Och jag har inte haft någon bibel med mig, men
Jag tror jag vågar säga att i stort sett allt står i Bibeln. Så att, men, ja, jag var på en träff i eftermiddag, jag kan säga det, och det var några som sa att en vanlig sak som vi människor gör, det är att vi, jag vet inte hur många av er som dagar läser Bibeln, Gud välsigne er i det. Men då var det flera som hade dåligt samhälle. Då tänkte vi tillsammans att om man går i kyrkan regelbundet i 3 år så får man 540 bibeltexter. Man får hela Jesu liv 3 år, 3 gånger. Och man får så fantastiskt mycket ur både gamla och nya testamentet. Så låt gudstjänsten vara en bibelgåva också. Att gärna följa med i bibelläsningen. Sen får ni Gud välsigna er alla i bibelläsandet. När jag var ung och möjligt mindre vetande präst på folkhögskolan, så och det var väldigt mycket gymnasister som kom till vintermöten, och Gunnar har varit med i sådana sammanhang många gånger och så. Det finns inte längre, men då fanns det, och det fanns ett väldigt tryck. Och vi och några unga präster försökte peppa de här gymnasisterna på alla möjliga sätt. Jag vet inte om det var så klokt. Men efter så gick Margareta Melin, en nu åldrad författarinna, bor i Jönköping, blev ju sänka, och hon gick hela tiden där och lyssnade på oss och sa ingenting. Men sen när till slut så hade hon ett slutföredrag, och det jag minns av det, det var 2 teser. Det ena var: du behöver inte läsa Bibeln, men du får läsa Bibeln. Och det andra var: du behöver inte be, men du får be. Och jag förstod hennes läxa för oss, att det är en gåva och det är inte någon tegelsten i huvudet som det handlar om. Men livet med Jesus i mässan tycker jag är oslagbart. Och om jag nu får fortsätta med det, som ett PS nu, så råkar jag stöta på Pius den 11:e var påve på 1939, han var på 20-talet också. Och han ser jättelustig på bilden, han världens roligaste fågelglasögon, och sen har han en kalott ovanpå det, en indianhatt, så vet inte hur han var så ut. Men han var väldigt fin. Varför jag stötte på honom, det var en tillfällighet att jag råkade läsa en encyklika som han gav ut 1925 och som hette Quas Primas. För det första, och då var det så att denna encyklika befallde firandet av Kristus allhärskarens dag. Jag trodde att jag var Kristus konungens dag, är det så här ett år sedan? Ja. Kristus konungens dag. Jag trodde det var något man hade firat sin jättelänge, men det började 1925. Och det gjorde han när han utropade att denna dag ska firas, därför att runt om i Europa så började antydan till diktaturer och diktatorer att växa fram. Mussolini fanns ju redan i Italien. Stalin efter Fredlevin i Sovjet. Och i Vassen jublade Hitler. Och då sa han, nu ska vi ha Kristus konungens dag, den stora konungen. Jag tycker det var, jag blev så inspirerad så jag läste en cyklika. Och då säger han att det viktigaste för alla kristna och för att förvärva tron, det är mässan. Och så säger han att en troslära, den läses bara en gång och om några få. Men högmässan med kyrkåret
med inkarnationen av Maria bebådelsedag och julen, Jesu födelse och nu fastan med sin rika kuk och allt det där. Det firas varje vecka, varje år av många människor som förordnade gudstjänstfirande för läsande och böcker. Ja, nu tackar jag så mycket. Ska vi avsluta detta med en bön? Gärna, och jag tänkte, har ni haft någon typ av frågestund eller? Nej. Jag tänkte bara, Bo, om jag får vara så fräck. Ja. Kanske finns det någon som sitter inne på någon fråga. Om det är på det sättet. Jag hade en fråga om jag får vara så, om jag får drista mig. Ja. Du har ju varit mycket på folkhögskolan men också träffat många människor i egenskap av studentpräst och sådär. Och du har säkert som jag sett på många människor som har en attityd till Jesus av att man ser att det finns många lärare, du undrar här med rabbi och visa män och människor som kanske har lever ett gott liv och så har man olika typer av tagningar på den tesen att Jesus verkar vara ett föredöme och det finns mycket gott men man kommer aldrig riktigt vidare. Samtidigt som man träffar människor som har tagit ett steg och har kommit in i det här för att borra lite in i ett mera mysteriet av Jesus som du har berättat om, det här med kraften som... Och det där kan vara en väldigt snabb skift i människans liv rent kronologiskt. Men det är något väldigt viktigt som händer. Och något som jag ofta undrar när jag kommer i kontakt med människor, ofta konfirmander och ungdomar som förstår ju att Jesus levde ett gott liv och sådär. Men som inte kommer ett steg till. Jag undrar liksom, hur ska man göra då för att komma till, liksom vidare? Det kanske är en klumpigt formulerad fråga, men för mig har det visat sig vara en, liksom något väldigt viktigt. Jag tror att det är en fråga som vi och präster och säkert många andra också brottas med vår egen till korta kommande, men jag kan säga så att dels tror jag att det är för mig det är att i all ödmjukhet alltid vara fokuserad på Jesus. Det har varit mitt enkla sätt genom livet, jag vet inte om det har burit någon sån frukt. Det andra är att jag ska säga förbereda människor för mötet med Jesus. Ibland undrar jag om man tänker sig nu, men jag är inte styr på något sätt, men alltså lite vemodig. Tänk om Gud sände in en väckelse över Sverige på söndag. Människor vaknar med brinnande lust att få komma till kyrkan och höra om Jesus. Vad är det vi kommer med då? Några enkla fraser om egen existentiell filosofi. Och det tar de snällt emot för dem. Och sen så tar de om att det är kaffe med tombola för ACT eller vad det heter. Då vill de ha första, andra, tredje, fjärde Moseboken utlagd. Alltså, om Gud sänder det här va, så måste vi också vara beredda. Och det är Gud som sänder det. Det är bara han som gör det. Om jag får ge er en frågeställning är så här. Hur kunde det hända sig att denna lilla grupp av människor som hade levt runt korset och den uppstånden och dessutom var frågasatta och redan från början förföljda utan några kampanjer och utan några jätteturnéer och allt vad det vill. Att det här under förföljelse allt sprids så att när den sista stora förföljelsen i början av 300-talet var över så var en fjärdedel av romarrikets befolkning kristen. Alltså det är fullständigt obegripligt. Och då finns det, vet du vem? Ja, Weber, en schweizisk barfotad teolog, kommer du ihåg honom? Nej, han var i kyrkornas världsråd. Vad stod inte det? Han gav många
tankar om sin tid. Och en var, han var alltså en slags bibelvetare fast på ett helt annat sätt. Han sa att under texterna i Lukas apostlagärningarna, tack och en god och välsignad, så finns det en femstegsmönster som förklarar den kristna kyrkans segertåg genom världen. Och det första steget i detta, det är att det finns några som gläder sig. Nu kan jag ta pingsttexten och visa detta. Men jag kan ta den minsta, mest marginaliserade, för då är det 1000 gånger mindre än Sigtuna. Och det är fängelset i Filippi. Där sitter Paulus och Silas och sjunger lovsång till Gud, och alla fångarna hör på. Alltså det allra första, det är att det finns en församling som gläder sig. Och det vill säga att det gör det här. Jag tycker det är så härligt att se glädjen. Jag har varit här en gång i flera veckor. Så mycket fina människor och en glädje mitt i mörkret. Det andra, det är att glädjen ger ljudet. Då kan man vända på det utan att vara styr och tänka. Vad är det som människor hör inifrån Svenska kyrkan i största allmänhet? Inte så mycket glädje. Men glädje finns i Sigtuna. Det tredje. Alltså när då... de hörde på de här och dörrarna gick upp och fångvaktarna på och svimmade när han kom ner i husen och hörde sången. De satt kvar allihopa. Då träffas han av den heliga ande och frågar vad ska jag göra för att bli räddad. Det är samma fråga som ställs till Petrus på pingstdagen. Vad ska vi göra för att frälsa? När den frågan kommer, då ska den kristna församlingen veta vad man ska göra. Men det är bara Gud som kan göra detta. Och det är skönt det. När det sen är gjort så kommer inlämmandet. Och inlämmandet är alltså att integreras, döpas. Både pingstdagen och i Filippi fängelse. Och växa in i den gudstjänstfirande församlingen. Och jag ser också, jag vet att detta sker, låt oss säga här i Sigtuna. Och när det här, först är det då glädje, genljud, hjärtats omvändelse, inlämnande, och så slutar alla de här texterna med glädje. Och då är det ett livsfarligt mönster, för glädjen genljuder, omvändelsen sker, inlämmandet, ännu med glädje, och så kommer vi vidare. Jag tror att det här, den här barfota exegeten, kyrkornas världsråd, hittade någonting i det här. Det är den enda evangelisationsmodell som jag har liksom tyckt varit värd att komma ihåg. Men då, tack Bo, väldigt spännande svar. Kanske vill du sammanföra hela liksom, det föredraget kanske i en bön? I Faderns och Sonens och den heliga Andens namn. Amen. Herre, vi tackar dig att du är född av Fadern för alltid. Men att du avstod från härligheten och sänkte dig ner till oss. Att du kom i en mildhet som inte utplånade oss. Och att du vill föra oss hela vägen hem till din himmelske Fader. Vi ber om välsignelse över oss i denna tid, över fastetiden. Att fastan, passionstiden och den stora veckan, de heliga tre påskdagarna, ska få bli till välsignelse i vars och ens hjärta. I alla våra hjärtan. Vi anbefaller oss och de som står oss nära i dina händer. Och kväll ber vi tillsammans med många i världen för människorna i Ukraina och i Ryssland. Herre, låt fredens och barmhärtighetens
sänka sig ner, bevara människorna från krigshandlingar och hjälp oss alla på jorden att kunna be och bidra till fred. Låt det bli en påsk i Ukraina och i Ryssland med alla dessa människor. Förbarma dig över oss. Herre, välsigna oss och bevara oss för allt ont och föra oss till det eviga livet. Amen. Tack Charbo igen. Du är så underbar att du bara kan sitta ner och berätta på ett så flödande och levande sätt om vår Herre och hans liv. Så jag kan inte läsa. Vad sa du? Jag kan inte läsa. Säkert. Visst. Men det har varit ett väldigt privilegium, och så vi tackar dig så varmt, Bo, för allt du har berättat för oss. Och jag tror det kan vara en viktig pusselbit i den här följetongen som vi har om kristen tro. Att när Jesus är med så är det mycket som annat i det vi gör i kyrkan som faller på plats. Och det var en fantastisk introduktion och fördjupning. Med en liten spårning att fortsätta. Man får be, man får läsa Bibeln. Tack Bo. Ja, det får man. Jag tycker vi bryter protokollet och hälsa Bo med en applåd. Jag bara säger en sak till. 1991. Det är väldigt tragiskt. Alltså det som drabbat Ryssland. Och den stora befolkningen som inte har information. Ja, allt det här ska jag inte säga. Men 1991, då tv-sändes den första påsknattsliturgin i den statliga sovjetiska tvn, för Sovjet har ännu inte fallit. Då sa påannonseraren att nu sänder vi den första påsknattsliturgin. Det är stort i Ryssland. I tv, och vi vill från härifrån tv-redaktionen vill vi önska att Jesus inte bara uppstår i den tv-sända liturgin utan i varje ryskt hjärta. Sa hallåaren. Halleluja. Där min källa är Per-Arne Bodin, den kände Rysslandskännaren. Gud kan göra stora saker även i Sverige. Tack.